Nej. Tänk att trilla ner här med ryggsäcken. Kommer aldrig upp igen. Jag lägger det i hörnet här. Vad tror du? Tror du det blir bra? Ja. Eller nej. Är du det? Kör säger hon. Nu jävlar. Mamma att skulle bli filmade då, så hon kunde titta på det, eller? Nej, jag tror mig jag har fått det från typ Thomas och liknande. På jobbet, eller? Ja, precis. Vad gör du?
Vi droppar lite marinader från detta på dem. Den här filmat. Nej, jag tog bara bild. Ja, Simon, berätta hur du tyckte att resan var. Blöt men spännande. Ja, det stämmer ganska. Sammanfatta det till. Det var Oskar. Det var ganska läskigt på kvällen. Inte fjällräven med den. Så att denna hänger rätt. Ja, men varför inte? Det behöver inte betyda att det var det. Nej. Okej. Kan du mycket om så här trädgård och blommor och så?